Begreppet rekvisit är centralt inom juridiken och därför ska vi prata lite grann om det här. Inom straffrätten så byggs lagreglerna upp av så kallade rekvisit. Och ett rekvisit då, det är en beskrivning av de faktiska omständigheterna och förutsättningarna som måste föreligga för att man ska få använda den här lagregeln. Man måste alltså jämföra det som har hänt i verkligheten med lagens rekvisit, alltså lagens beskrivning av när den är tillämpningsbar. Vi ska titta närmare på detta genom ett exempel alldeles strax. Och juristens arbete då, eller alla som jobbar med juridik, blir ju just detta att jämföra verkligheten med det som med lagens rekvisit och försöka hitta en träff. För vi vet ju det här att man kan inte fälla någon för ett brott utan att det finns en träff inom, alltså, utan att det finns en motsvarighet i någon lags rekvisit. Alltså att någon lags rekvisit beskriver det som har hänt i verkligheten. Inget straff utan stöd i lagen. Och juristens arbete då, det blir ju att utreda detta. En form av problemlösning där man har rättsreglerna till sin hjälp för att lösa problemet. Så man jämför det som händer i verkligheten med lagens rekvisit. Och så försöker man hitta då rätt lagrum. Och hittar man rätt lagrum som stämmer överens med verkligheten och man kan då bevisa att det föreligger på det här sättet, så kan man också fälla en person för brott. Vi tar ett exempel. I verkligheten så sker någonting. En person dödas av en annan person. Vi säger att vi känner till det faktum att det är så det föreligger. Då måste vi hitta en träff i lagen för att kunna fälla den här personen för någonting. Eller för detta som har hänt. Och söker man då i brottsbalken, som innehåller de flesta bestämmelserna inom straffrätten, så kan man titta i 3 kapitlet, 1 paragrafen, då hittar man mord. Och rekvisiten för mord är delvis då att ja, en person har dödat en annan person. Så att ja, där fick vi en träff. Det skulle kunna vara mord. Men det problematiseras lite här av att det skulle också kunna vara något som heter dråp. Enligt 3.2, alltså 3 kapitlet, 2 paragrafen. Det skulle också kunna vara vållande till annans död enligt 3.7. 3 kapitlet, 7 paragrafen brottsbalken. Ytterligare så försvåras det här genom att det finns något som heter nödvärn. Ett annat lagrum, alltså 24 kapitlet, 1 paragrafen i brottsbalken, som är en befrielsegrund från ansvar, en ansvarsfrihetsgrund för det som har hänt. Det finns då också rekvisit för detta. Alltså, om detta har hänt i verkligheten så kan man ändå gå fri från ansvar för att det då uppfyller rekvisiten för nödvärn. Så det finns jättemånga olika saker man måste titta på när man ska hitta rätt träff. Och vi kan bara se här då utifrån det som vi har framför oss, så behöver vi veta mer av vad det är som har hänt i verkligheten för att kunna få klarhet i vilken rättsregel är det som är tillämpningsbar här. Och så här får man stöta och blöta rättsregler fram och tillbaka för att hitta rätt. Det är kanske lite svårt första gången man gör det, men och andra och tredje och hundrade gången man gör det också. Men man får vana vid det. Det får man kanske inte i den här kursen. Men juristerna har ju en god vana vid detta och vet ju egentligen direkt vad man ska gå in i lagen och titta. Kan ju mycket sånt här i huvudet.